Östersjön är ju på sätt och vis ett undervattensmuseum. Alltså saker som har ramlat ner och hamnat i mörkret och i kylan och kanske legat där i hundratals, ibland tusentals år. De ligger ju orörda där nere och ingen har rört dem. Så det är ett ganska oredigerat museum får man säga. Ett ganska oordnat undervattensmuseum. Men det är klart att det är lämningar från väldigt lång tid som ligger på botten som väntar på att vi kan undersöka dem och besöka dem. Det man alltid brukar säga det är ju att Östersjön bevarar saker så väldigt väl. Det bräckta vattnet i Östersjön gör att det finns inte så mycket trätande organismer så att framförallt då trä och organiskt material bevaras på ett närmast världsunikt sätt i Östersjön. Man tar sig ner i mörkret, det är som en form av tidsresa att man ger sig ner i detta mörkret. Jag tror det finns en väldigt dynamisk kraft i den tanken att man dyker tillbaka i tiden och ner i det fördolda och man upptäcker det fördolda. Vi människor, vi älskar ju upptäckter. Men sen tycker jag ju på samma gång att vi ska inte stanna där. Det är inget fel att tycka att upptäckter är spännande. Men det riktigt intressanta det är om vi kan göra någonting bra av det. Vi kan berätta en bra historia, vi kan lära oss någonting ifrån det. Det är ju det som är den verkliga utmaningen. Som arkeolog då studerar man ju i första hand människor och där människor har levt och vad de har gjort. Och under en lång tid vid ett hav och hur man har utnyttjat ett hav och hur man har påverkats av ett hav. Då kan vi dra de här långa linjerna över hur vattnet och vattenförändringar och kommunikationer har påverkat människor. Och jag gillar ju att tänka att vi faktiskt kan lära oss någonting av det för oss själva också. Allting på Östersjöns botten är ju en slags en historia, även det som är i vår nära tid. Man kan ju som göra en samtidsarkeologi på saker som är väldigt nära. Så även miljöfarliga dumpningar och saker från de 2 världskrigen är ju en del av Östersjöhistorien i högsta grad. Så att, som arkeolog så är även det ett källmaterial. Sen är det klart att man måste ta hand om det miljömässigt också i vissa fall och man måste att det är en miljöfara. Men från ett strikt arkeologiskt perspektiv så berättar det ju faktiskt om hur vi såg på hur vi hanterar vår miljö förr i världen och hur vi trodde att slänger man bara i vattnet så är man av med det och så är det såklart inte.